Välkommen! Funktionsrätt Stockholms län presenterar Regionval 2022. Idag är temat hälso- och sjukvård. Över till dig, Annika. Hej på er allihopa. Hjärtligt välkomna. Det här är ju vårt tredje frukostseminarium. Och vi har tidigare haft ett seminarium kring kollektivtrafik och färdtjänst. Vi har haft ett kring hjälpmedel och rehab. Och idag så har vi fokus på hälso- och sjukvård. De övriga seminarierna, precis som det här seminariet, har spelats in och finns i textad version som ni kan söka via vår hemsida. Det finns på YouTube. Vi som ställer frågorna idag är Annika Hessler heter jag och jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Och vid min sida har jag Lennart Hovestam som är andre vice ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Med oss på länk så har vi politiker från samtliga partier. Och då är det så att jag ska passa på innan jag presenterar er och säga att alla ni som deltar på länk, när ni inte direkt ska säga någonting, det gäller även er förstås. Alla ni som deltar på länk, stäng av era mikrofoner. Och ni politiker, när ni inte har ordet, stäng av mikrofonen. Så blir det lättare för alla inblandade. Och nu tänkte jag presentera er och då kan ni bara vänligen sätta på mikrofonen och så att vi hör era röster. För Vänsterpartiet så har vi Jonas Lindberg. God morgon. Jättekul att vara med. Ja, god morgon Jonas. Socialdemokraterna representeras av Talla Al-Kurdi. Förlåt. Ja, det stämmer. Hej på er. Bra. Och Miljöpartiet så har vi Ulla Wihlman. Ja, hej och tack för inbjudan. Välkommen. Centerpartiet, Kristin Låne. Ja, hej hej. Hej hej. Och Liberalerna är Per Hommerberg. Ja, god morgon. Hejsan. Välkommen. Och Maria Fält är med idag som ni ser från Kristdemokraterna. Ja, tack för inbjudan. God morgon. Och Moderaterna har vi Lars Rodén. God morgon. God morgon, god morgon. Jag hoppas du har fått lite fika på morgonkvisten. Ja, ja. Och sen saknar vi, så vitt jag förstår, Gabriel Kron ifrån Sverigedemokraterna. Vi hoppas att han kommer att ansluta. Han har tackat ja och det är jag. Vi vet inte. Vi får se. Men de har inte skickat in några frågor svar till oss. Så att då kommer de inte att vara representerade vid det här seminariet. Så, och med det hälsar jag er alla välkomna. Och så tänkte jag att vi skulle börja med ett så kallat case, ett fall. Och det har vi valt att kalla för ohälsa syns inte utanpå. Då har vi en person, Kim, som är en frisk person i 30-årsåldern. Som upplever förändring i sin rörlighet och kognition. Primärvården är ju första instans. Han söker primärvården som uppfattar och tolkar symptomen som tecken på stress. Sen går det en tid. Kim känner sig fortfarande inte riktigt bra. Återkommer och en omfattande utredning ger då för handen att Kim har tidiga tecken på multipel skleros, MS. Under den här perioden från första symptom som ju var ganska diffusa, som drabbade både kroppen och tankeverksamheten, så har han utvecklat en depression. Det har påverkat hans psykiska hälsa. Och det har inte bara blivit kontakt med primärvården utan även andra vårdgivare är inkopplade. Han har fått medicin för sin depression och han har också börjat få problem med sin tandhälsa.
Och där vill jag då bara hälsa Gabriel Kron välkommen, om du bara kan ge det till känna så vi hör din röst. Ja, tack så mycket. Tekniken strulade lite på vägen in. Ja. Jag hoppas ni har mig bra. Ja, och Gabriel representerar Sverigedemokraterna. Nu tillbaka till vårt fall. Kim har alltså dels en tydlig somatisk sjukdom, har även psykisk ohälsa med många och ökande vårdkontakter. Bland våra föreningar, bland de medlemmar som är i våra föreningar, så finns det många olika diagnoser och ofta många hos samma person. En del har ett sjukdomstillstånd, andra har flera. Nu kommer vi till dagens första fråga. Egentligen är det tre frågor. Och ni politiker får 2 minuter per fråga att svara på detta. Första frågan handlar om förebyggande hälsovård. Våra grupper har generellt sämre hälsa. Regionens uppdrag är att bedriva inte bara sjukvård utan även hälsovård, prevention enligt hälso- och sjukvårdslagen. Nu kommer de 3 frågorna. Hur vill ditt parti förbättra folkhälsan för personer med funktionsnedsättning? Vi vet att den gruppen har generellt en sämre hälsa. Andra frågan är, hur ser ditt parti på allmän screening? Ett exempel är att funktionsnedsatta kommer senare till diagnos av till exempel bröstcancer därför att man inte deltar i screening. Det är bara ett exempel, det finns många, många fler. Och den sista delen är, vad vill ditt parti göra för att minska den psykiska ohälsan? Lycka till, 2 minuter. Då ska vi se. Då börjar vi med Lars Rodén, Moderaterna. Då svarar jag på första frågan 2 minuter, eller ska jag ta alla 3? Nej, du måste ta alla 3 på 2 minuter, vi beklagar. Det blir roligare sen när vi kan ha fysiska möten, för då kan vi ha dem mycket längre. Okej, okay. Och jag ska prata långsamt och tydligt. När det kommer till folkhälsa tror jag väldigt mycket handlar om våra husläkarmottagningar, att man ska stärka deras uppdrag att vara hälsofrämjande och förebyggande. Det är också viktigt att insikten finns ju här att behoven skiljer sig väldigt mycket åt. Och därför behöver vi också se till att vi ersätter vårdcentralerna på ett sätt så att man får ekonomisk kompensation för egentligen det, den vårdtyngd och de behov som finns i det patientunderlag man har. Jag tror också när det kommer till hälsoarbetet att det behöver ju ske väldigt mycket lokalt. Där försöker vi inte detaljstyra det så mycket. För varje vårdgivare, varje vårdcentral måste kunna jobba utifrån de förutsättningar, de föreningar, de stadsdelsförvaltningar som finns lokalt och jobba tillsammans med. Så jag tror väldigt mycket också att man måste tänka lokalt när det kommer till att utveckla liksom ett bra hälsoarbete. När det kommer till screening är vi väldigt positiva till, det är ett effektivt och bra verktyg, men det kräver ju också att vården kan följa upp med rätt insatser. Men jag upplever att vi i regionen är ändå på tårna med att bygga ut fler screeningprogram och positiva till det verktyget. Sen är ju väldigt mycket detta som ni tar upp kring att få människor att dyka upp på dem med informationsinsatser. Och finns det särskilda behov mot era målgrupper så tar jag gärna djupare dialog om det. För det är klart, kan vi göra mer för att se till att fler personer med funktionsnedsättningar dyker upp, så tycker jag vi ska göra det. För det är otroligt, otroligt viktigt. Avslutningsvis om psykiatrin då, är ett jätteviktigt arbete som sker. Och det jag kan lyfta fram särskilt där tror jag mycket är att det arbete vi gör nu med att bygga ut första linjens psykiatri hos alla husläkare. Så vi får en tillgänglig första nivå där man kommer till, får den hjälp och kan få hjälp att komma till rätt nivå om det behövs då. Det tror jag väldigt mycket. Psykiatrin är stort i Region Stockholm, har ett behov av att utveckla sin tillgänglighet. Här finns det mer att göra och det har gjorts en del saker under mandatperioden, men det behöver göras mer för att öka också tillgängligheten i psykiatrin för att möta upp de behov som finns. Tack, föredömligt 2 minuter. Då lämnar jag till Talla Al-Kurdi som representerar Socialdemokraterna. Ja, men tack. Vi har ju från Socialdemokraternas del i många år förespråkat att vårdcentralerna ska få områdesansvar. Dels för att vårdcentralerna eller
En vårdcentral på stadsdel och kommun ska ha ansvaret att samverka med kommun, civilsamhället eller relevanta aktörer. Men dels också för arbetet med hälsosamtal och det hälsofrämjande arbetet. För det är ju så att det är inte bara inom sjukvården som det här behöver ske, utan det är mångt och mycket i hela samhället. Och där har vi en vårdcentral som har det ansvaret särskilt. Därtill så vill vi ha vårdcentraler som har inriktning att just ha den specialiteten att kunna ha listade patienter med personer med funktionsnedsättning. Det tror vi enligt Sörmlandsmodellen, det tror vi är viktigt. Därtill så menar vi när det kommer till psykiska ohälsan så är det så att förstalinjepsykiatri byggs inte ut i den takt och efter behov så som det bör ske. Det menar vi också behöver kopplas an mer till, ja, men hur ser behoven ut? Vi ser ju exempelvis inom förstalinjepsykiatri och spridningen av den runt om i länet så är det inte riktigt ut efter var behoven finns. När det kommer till screening så är det så att vi ser ju att det behövs sänkta trösklar. För det är väldigt ojämlikt i vilka det är som faktiskt kan ta del av screeningprogrammen. Och sänkta trösklar kan ske genom mobilröntgen bland annat. Det är ju något som vi vill bygga ut. Men jag vill också avslutningsvis säga att vi kan inte hålla på och bedriva vården som om den vore en marknad där vårdcentralen behöver jaga pinnar. För då blir det de invånare som kanske har de lättaste åkommorna som får hjälp främst. Här behöver vi få mer sammanhållen vård, minskade stuprör med alla de här vårdmarknaderna och se till så att vårdcentralerna faktiskt blir navet. Tack. Tack. Jag är så imponerad av politiker som är så duktiga på att hålla tiden. Tack för det. Ulla Wihlman ifrån Miljöpartiet får stafettpinnen. Varsågod. Ja, när det gäller folkhälsan så vet vi ju då att personer med funktionsnedsättning generellt sett har en sämre hälsa. Men det är ofta en komplex problematik och vi måste arbeta mer med samverkan mellan socialtjänst och hälso- och sjukvården och även tandvården. Sen vill jag särskilt lyfta fram rehabilitering och habilitering som viktiga områden här. För att det handlar inte bara om att förebygga sjukdomar som uppkommer. Utan det handlar också om att förhindra att sjukdomar och funktionsnedsättningar blir sämre. Och Miljöpartiet vill knyta primärvårdsrehabiliteringen närmare vårdcentralerna för att underlätta teamarbetet mellan olika professioner som arbetar för både fysisk och psykisk hälsa. Vi behöver se hela människan och inte bara dela upp människor i olika delar. Och funktionsnedsättning ska ju inte vara ett hinder för screening av sjukdomar. Men det behövs grundläggande utbildning för all personal som kan tänkas möta personer med olika typer av funktionsnedsättningar när det gäller till exempel bemötande. Och bortsett från den allmänna screening som alla får så tror vi på riktade hälsosamtal för den här gruppen. Miljöpartiet är ansvariga för psykisk ohälsa och psykiatri i regionen och har drivit igenom en reform med psykosociala team på alla vårdcentraler. Och kropp och själ hör ihop som jag sa och vi vill se en teamsamverkan. Och vi vill också arbeta för fri tilldelning av färdtjänster för att motverka isolering och främja den psykiska hälsan genom aktivitet i samhället. Så allt hänger ihop. Tack. Tack för det. Då lämnar vi ordet till Per Hommerberg. Varsågod. Så, tack så mycket. Vi liberaler, vi vill ju att alla, oavsett funktionshinder, ska ha samma livschanser. Och genom att skapa förutsättningar för detta så tror vi att vi kan öka folkhälsan för personer med funktionsnedsättning samtidigt som vi förebygger psykisk ohälsa. Att ha ett jobb eller en sysselsättning, det är en viktig möjlighet för att leva ett gott liv. Det finns idag till exempel flertalet stöd för att underlätta för personer med funktionshinder att få ett jobb. Men det fungerar inte alltid. En del behöver bara stöd med att hitta ett arbete som passar och andra har svårt även med omfattande insatser att kunna arbeta. Men aktivitet och gemenskap är alltid bättre än passivitet och utanförskap. Därför så vill vi liberaler
att lagen om service och stöd LSS den återupprättas så att assistansanvändare och deras anhöriga kan få sin frihet tillbaka. En annan viktig del i att förebygga ohälsa hos personer med funktionsnedsättning, det är möjligheten att kunna förflytta sig. I dagsläget så utgör färdtjänst ett viktigt inslag i vardagen för många personer med funktionsnedsättning. Men resurstilldelningen är väldigt, väldigt begränsande och krånglig på olika sätt. Att ha möjlighet att resa både för arbete och fritid, det är en otrolig frihet och värdighet. Och vi liberaler vill se en betydligt mer generös resetilldelning. Och vi vill även se att sjuk- och färdtjänstresorna kopplas ihop. Så att ansvaret samlas så att man lättar på byråkratin helt enkelt. Att skapa förutsättningar för personer med funktionsnedsättning att leva sitt liv som alla andra. Med möjlighet till både arbete och frihet. Ja, det är ju naturligtvis en rättvis- och frihetsfråga naturligtvis. Så är det. När det gäller screening så vill vi liberaler att man ska utgå från evidens. Och om man tycker att det behövs göra screening för vissa grupper, så är naturligtvis vi positiva till att man gör detta. Och för att få flera i funkisgruppen att delta i screeningprogrammet, så är det självklart så att vi uppenbarligen behöver fler riktade insatser. Och där får ni gärna hjälpa oss med att peka ut olika områden, så kan vi stötta. Tack så mycket. Tack så mycket. Och det är precis vår uppgift. Vi är ju en paraplyorganisation och representerar ju då i regionen 70 000 personer. Så att det är precis det som vi uppfattar som vår uppgift. Vi vill gärna hjälpa, stötta och vara problemlösare åt regionen. Och med det lämnar jag över till Maria Fält. Varsågod, Kristdemokraterna. Tack så mycket. Ja, det var någon som sa här att kropp och själ hör ihop, och det är väl någonting som alla skriver under på. Och när det gäller folkhälsan så är det ju otroligt viktigt att man också kan, alltså vi tycker det är viktigt med fysisk aktivitet. Tillsammans med att man ska känna att man också får den psykiska hälsan att fungera. Och det här tycker jag är viktigt, att på båda de här ställena att man jobbar för att minska den ofrivilliga ensamheten. Både för somatiken men också för den psykiska hälsan. Men tittar man lite mer på folkhälsan, så du var inne på det också Annika, att vi tycker att samverkan med civilsamhället är viktigt i det här läget. Regionen kan inte lösa det här själv. Organisationerna har ett fantastiskt utbud av olika aktiviteter och fantastisk kunskap i det här, hur vi ska få den folkhälsan att bli bättre. Regionen har ju tagit en folkhälsopolicy, och den tycker jag ska användas av både regionen men också av alla kommuner. För att det är ju i kommunerna vi lever och verkar, oavsett om man har funktionsnedsättning eller inte. Ni har ju tagit fram den här funktionsrättskonsekvensbeskrivningen från Funktionsrätt Stockholms län. Den tycker jag ska användas både av regionen men också av kommunerna. För att här finns mycket att hämta när det gäller folkhälsoarbetet. Vi har ju ett regionalt programområde som också hanterar de här frågorna, och där vill jag att det kan man uppmana att ta del av den. När det gäller screeningen så tycker vi naturligtvis att alla ska få tillgång till den screening som erbjuds av regionen. Man ska dock vara lite försiktig med att använda screening där det kan bli kontraproduktivt. Det vill säga att man screenar och man ger större oro och kanske onödig vård. Det där tycker jag är en viktig balansgång som man måste vara försiktig med. När det gäller den psykiska ohälsan så var jag inne på det, att kropp och själ hör ihop. Absolut. Tack så mycket. Då är tiden ute för dig, Maria. Ja. Utmärkt. Ni har ju varit inne på det här med screening, att den ska vara evidensbaserad. Och det är naturligtvis någonting som vi ställer oss bakom. Så att det
var viktiga synpunkter från flera av er beträffande det. Och med det lämnar jag ordet till Gabriel Kron från Sverigedemokraterna. Varsågod, 2 minuter. Tack så mycket. Ja, jag heter Gabriel och jag kommer från Sverigedemokraterna. Och vi Sverigedemokrater, vi tycker inte att primärvården, alltså vårdcentralerna, fungerar bra i Region Stockholm. Vi tycker att det ibland är förhållandevis långa väntetider. Det är svårt att få en fast läkarkontakt eller en fast vårdkontakt på vårdcentralen som känner till din bakgrund och känner till din, kanske ditt vårdbehov och kan aktivt arbeta med dig och ge dig sjukdomsförebyggande insatser. Och det här är särskilt någonting som brister för personer med funktionsnedsättning som ofta blir dåligt bemötta på vårdcentralen eller att vårdcentralen helt enkelt har för mycket att göra och för lite tid på att säkerställa ett bra bemötande som krävs för många personer. Det vi Sverigedemokrater har föreslagit, det är vårdcentraler med en särskild inriktning på personer med en funktionsnedsättning. Det här är alltså så kallade LSS-vårdcentraler som vi har gång på gång i budget lagt fram och sagt att det är bättre att den förebyggande vården samlas på ett par väldigt duktiga vårdcentraler med läkare och sjukvårdspersonal som är väl insatta i problematiken. Från majoritetens håll, alltså de som styr i Region Stockholm, har man varit positiv till det här, men samtidigt så har ingenting hänt år efter år. Och det är bara vi Sverigedemokrater som har drivit på den här frågan. Och de här vårdcentralerna skulle även ha en väldigt viktig roll i den psykiska ohälsan. Att se till att jobba förebyggande med en förståelse för just de problemen som är unika för personer med en funktionsnedsättning. Och avslutningsvis gällande screening så tycker vi självklart att det är väldigt viktigt att arbeta med riktad information till grupper som annars skulle missa sitt screeningtillfälle. Så är det så att den här gruppen som ni företräder inom funktionsrätt inte upptas av dagens information så vill vi ju självklart arbeta mer riktat mot dem också. Tack för det. Då lämnar jag ordet till Jonas Lindberg, Vänsterpartiet. Ja, men tack så jättemycket. Jag kan bara säga att det är betydligt fler partier som driver frågan om husläkarmottagningar för personer med funktionsnedsättningar. Ett gammalt vänsterpartikrav faktiskt. Så det har funnits i budgeten länge. Det är synd att det inte har hänt någonting. Men när det gäller folkhälsan generellt för personer med funktionsnedsättning tycker jag att först man ska titta på samhällsperspektivet. Att det som händer i samhället påverkar i hög grad vilken folkhälsa vi får. Och då har vi haft en utveckling i Sverige de senaste 10 åren tycker jag, där man stramar åt väldigt mycket livsvillkoren för personer med funktionsnedsättning. Det ska ju svårare att få assistansersättning, man skär ner på sjukersättning, det blir mycket svårare och krångligare. Och i Region Stockholm så har ju den här nuvarande majoriteten infört hjälpmedelsavgifter och man har gått på med att sätta tak för många färdtjänstresor man får göra. Så att det är en allmän trend att man drar åt på den här gruppen och det måste vi liksom komma överens om att sluta med. Sen behöver sjukvården kunna kompensera för alla de här ojämlikheterna och rusta sig och då håller vi helt med Socialdemokraterna om att ha husläkarmottagningar som har ett områdesansvar som kan jobba förebyggande och kalla patienter till hälsosamtal till exempel. Vi tycker att alla politiska beslut i Region Stockholm ska genomgå en så kallad funktionsrättskonsekvensbeskrivning som man gör när man tittar på om det får påverkan på administration eller på miljö, så ska vi även titta på det perspektivet. Vi anser att det sjukvårdssystem vi har i Stockholm idag som är väldigt uppsplittrat och fragmentiserat och inte bygger på egentligen behov utan på lönsamhet och på efterfrågan är väldigt dåligt för personer som har komplexa sjukdomsbehov som också spänner över andra huvudmän. Så det måste vi göra upp med. Och en sån funktion som har funnits, det har ju, eller är ju BOS, råd och stöd, som är en fantastisk verksamhet som samlar ihop behov och hjälper människor. Och det håller nu på att försvinna. Ytterligare ett exempel på att man skruvar åt på den här gruppen. Jaha, tack så mycket. Där är din tid ute. Ja, tack så mycket. Jag visar upp den här. Jag hoppas att den ska kunna synas. Jag ser inte själv om den syns.
eftersom ni är flera som har tagit upp det här med funktionsrättskonsekvensbeskrivning, så har vi ju då en handbok för detta som kan rekvireras inte bara av politiker utan även av samtliga som lyssnar på det här seminariet. Så går det bra att beställa. Kontakta oss så kan ni anpassa det till er organisation så varje förening kan ha den här med sina speciella krav på anpassning. Tack! Då går vi vidare till Kristin Lorne från Centerpartiet. Varsågod! Ja, men stort tack och härligt att alla här pratar om vårdcentralerna, för det är verkligen egentligen min så här, vårdcentralerna först, stärker vi grunden så blir hela vården bättre. Men nu är det ju folkhälsa och förebyggande och det är ju våra verkliga favoritämnen. Vi har ju allt att vinna på att förebygga ohälsa, både ur ett, eller framförallt ur ett mänskligt perspektiv, men också samhällsekonomiskt. För att förebygga sjukdom är billigt, att behandla sjukdom är dyrt. Och det här gäller för alla. Men för personer med funktionsnedsättning så kan ju ofta trösklarna för att leva hälsosamt vara ännu högre. Och där måste vi göra vad vi kan för att sänka de trösklarna. Det handlar om hur vi planerar samhället så att människor, alltså alla människor oavsett funktionsvariation, kan få in mer rörelse i vardagen. Att vi bygger tryggt, att vi bygger så att det går att gå även om man har en synnedsättning till exempel. Vi måste också se över utbudet så att vi uppmuntrar till utbud eller hjälpmedel som gör att man kan röra sig mer. Men också att det finns träningsanläggningar som är anpassade. Vad gäller screening så vill vi att regionen ska fortsätta ligga i framkant för att upptäcka sjukdomar tidigt. Vi vill ha en mammografibuss för att göra det mer tillgängligt, men också hälsosamtal och andra insatser för att upptäcka ohälsa tidigt och också nå fler, nå de som inte kommer. Vi ger ju också bidrag till ideella organisationer och där ser vi att det gör en jätteinsats för både en jämlik och förbättrad både fysisk och psykisk hälsa. Och de här föreningarna får idag bidrag på 18 miljoner. Vi vill höja det till 30 miljoner. Och slutligen så, nu är det liksom allt i vårt valprogram tänkte jag säga. Det är verkligen inte allt. Vi vill ju också ha en fysisk aktivitet på receptcheck. Så att man på samma sätt som regionen subventionerar läkemedel vill vi att regionen ska subventionera fysisk aktivitet. Tack! Tack! Perfekt! Exakt 2 minuter också. Det var en god sammanfattning, ett kåseri kring de här frågorna. Och med det lämnar jag ordet till Lennart. Varsågod! Prevention, det är ju ingen kostnad utan det är en investering. Jag ska ge ett exempel. En person som går igenom en stroke kostar i vård och behandling ungefär 740 000 kronor. Om man skulle komma åt de 5 främsta riskfaktorerna, inte bara för stroke utan det gäller också andra sjukdomar. Till exempel högt blodtryck, motion, kost, stress, rökning. Då skulle man kunna till exempel för Stockholms län, där det då varje år är 6 000 personer som går igenom en stroke, minska det med en tredjedel, det vill säga 2 000 personer. Och 2 000 personer gånger 740 000 kronor, det är ganska mycket pengar. Så därför är prevention ekonomiskt gynnsamt för regionen och naturligtvis för skattebetalarna också då. Och vad det handlar om då, det är ju så kallad personcentrerad vård, det vill säga vården måste uppmärksamma hela individen, inte bara se den åkomma som man kommer och söker för då. Och man måste ge människor möjlighet att få en attityd- och beteendeförändring, vilket naturligtvis tar lite tid. Men då är det viktigt med kommunikation mellan vårdgivare och patient. Och då ställer vi frågan, hur kan vården bli mer personcentrerad? Och då lämnar vi ordet till Moderaterna. Först Lars Rodén, varsågod. En minut har ni på er. Jag håller med om det du säger, att det finns mycket bundet på det. Jag tror mycket personcentreringen handlar dels om det faktum att vi behöver ha en valfrihet i vårdsystemet kvar. Jag tror att det är extremt viktigt att det är också så att patienten har ett inflytande över vilken vårdgivare man vänder sig till, hur den vården ska utföras. Jag tror ett system där man inte har den möjligheten blir lätt så att en patients behov och önskemål inte måste
komma i främsta rummet på samma sätt som idag. Det tror jag är en väldigt viktig premiss för att få en personcentrerad vård. Sen tycker jag det här att den ska vara personcentrerad, att den ska vara sammanhållen med en bra husläkare. Men jag tycker också att vi måste ha med oss att vi kan, jag tycker man lättvindigt ofta beskyller vården i Stockholm för att vara just baserad på stuprör. Men vi måste också inse att specialisering måste också få ske. Till exempel rehabilitering efter stroke, MS och mycket annat. Det är extremt viktigt att man har specialiserade mottagningar med hög kompetens, lång erfarenhet och jobba bra kring de målgrupperna. För det är ett extremt viktigt stöd som måste finnas. Så att stora delar av vården i Stockholm bygger också på att vi har en hög grad av specialisering. Och det är också viktigt för att möta de behov som finns där ute. Så det tycker jag också är viktigt att ha med. Så där tror jag rehabilitering framförallt kan utvecklas mycket mera. Och kanske på ett bättre sätt kan styras mot och möta dem med de tyngsta vårdbehoven. Det ser jag framför mig. Tack för det, Lars. Bollen går vidare till Socialdemokraterna. Talla Al-Kurdi, varsågod. Ja, men tack. Ja, men jag brukar säga att hälsa är frihet. Och så är det ju. Har man inte hela hälsa med sig så begränsas man i sitt liv. Och här vill jag bara lyfta fram att det blir svårt att ha en personcentrerad vård i Stockholm när vi låter så mycket vård styckas upp i de olika vårdmarknaderna som vi har i Stockholm. Låt oss bara, jag vill poängtera att vårdvalen är inte patientens valfrihet som det värnar, utan det är just etableringsfriheten och att man styckar upp vården. Det är ett ersättningssystem som baseras på det, på den metodiken. Och här tror vi på att skapa mer sammanhållen vård, mer av kluster samarbetet. Men och i detta så är det klart att då kan man titta på hela individen, hela personen, om man har den sammanhållna vårdkedjan. Eller att koppla det som jag tog upp tidigare med att vårdcentral med områdesansvar som just ska samverka med det kommunala, att ha den delen, eller som Jonas tog upp, i den psykosociala delen, att vi samlar upp detta, att vi orkar och har mod att faktiskt se till att vi strävar över att vi har idéburna aktörer som kan samarbeta med vården och vården som har en sammanhållen vårdkedja, så att vi får det där personcentrerade. Det tror jag måste vara vägledande. Tack så mycket. Och då frågar jag Ulla Wiman vad Miljöpartiet tycker. Ja, när det gäller den personcentrerade vården så har man länge sagt, så länge som jag minns, att vården sätter patienten i centrum. Men det har ofta varit utifrån professionens perspektiv att man vet vad som är bäst för patienten och vill ta hand om patienten då. Men med omställningen till personcentrerad god och nära vård så måste vården ställa om och se saker och ting ur patientens perspektiv. Och att patienten ska bli medskapare i vården på ett annat sätt och få mer inflytande över den egna vården. För många patienter är idag väldigt pålästa om sina egna sjukdomar eller funktionsnedsättningar och specialister på sin egen situation. Och det måste man lyssna på. Och sen krävs det förstås en fast vårdkontakt och extra tid för patientmöten om det är komplexa problem. Och här har vi också förslag om patientkontrakt som ska tydliggöra vilka förväntningar som finns på patient respektive vård i god och nära vård. Och det tror jag är bra för att tydliggöra saker och ting. Och sen behöver vi också kraftigt utveckla arbetet med SIPparna, samordnad individuell planering, så att det fungerar bättre. Tack, tack Ulla. Då vill jag höra vad Liberalernas Per Homenberg säger. Så, tack. Jo, för att öka tillgängligheten och säkra kvaliteten så måste vården bli mer sammanhållen kring patienten. Och för att göra vården mer personcentrerad har Liberalerna länge drivit på för att stärka primärvården så att alla invånare ska erbjudas en namngiven husläkare. Och det här är ju ett förslag som faktiskt sjukvårdsminister Bo Könberg la för 30 år sedan, och snart är vi sannolikt där, hoppas jag. När det gäller personer med funktionsnedsättningar så vill vi även se samordnade team som jobbar kring den här personen och samverkar för att ge en god och sömlös vård. Vi vet ju att personer med funktionsnedsättning ofta har många vårdkontakter. Och den bristande förmågan att hålla samman vården är särskilt kännbar för den här gruppen. När det gäller det här med
med personcentrerad vård vill jag också slå ett slag för egenvård och att håll koll på ditt blodtryck. Det är otroligt viktigt för att se vart man är på väg för någonstans. Och patienten ska alltid vara en medverkande i vården så att man jobbar tillsammans. En gång i tiden så hade vi husläkare som faktiskt kunde hela släktens sjukdomsförlopp och kände familjen, och dit vill vi komma tillbaka igen. Tack så mycket. Tack Per för detta. Vad säger Kristdemokraterna, Maria Fält? Ja, tack för ordet. Ja, just ordet personcentrerad vård är väl viktigt i det här sammanhanget. Att man ser personer man har framför sig om man är läkare som en medskapare, precis som Ulla var inne på. Jag tycker det är jätteviktigt att personen ska vara delaktig i sin sjukdomshistoria, för att personen i fråga är ju expert på sin egen kropp och sin egen sjukdom. Jag tycker också att valfriheten är viktig för att kunna skapa sin egen vård. Jag ska kunna ta de besluten vilken vårdgivare jag vill lämna mitt öde åt, så att säga. Obrutna vårdkedjor med sömlös vård är också viktigt. Och särskilt är det viktigt när det gäller övergången från barn till vuxna. Där tycker jag att vi har en hel del kvar att göra. Att se det personen, barnet, blir vuxen. Att det inte ska bli några hack i den sömlösa vården. Att man hamnar på rätt vårdnivå är också en viktig del i detta. Att kunna visa att vi har en personcentrerad vård. Tack. Tack för det, Maria. Gabriel Kron, vad säger Sverigedemokraterna? Ja, tack för frågan. Begreppet personcentrerad vård har ju använts i många år, och jag vill ändå påstå att det är en politisk floskel idag som egentligen inte betyder någonting i verkligheten. Och det är ganska hårda ord, men det är ju så det fungerar i Stockholms sjukvård. När vi har en splittrad sjukvård där patienten bollas runt mellan olika vårdenheter, när man kommer till vårdcentralen till exempel, så har man inte en fast husläkare som förstår ens sjukdomsbakgrund. Läkaren har ingen förståelse för den tidigare vården eller egentligen den framtida vården, utan man bara skickar vidare patienten till nästa. Och nästa gång man kommer till primärvården så får man återigen en ny läkare. Så det finns en väldigt begränsad möjlighet för patienten idag att på något sätt vara medbestämmande och på något sätt utveckla sin egen sjukvård. Ja, på sin höjd så kan man ju självklart nyttja valfriheten och gå till en annan vårdcentral. Men vad spelar det för roll om man blir lika dåligt bemött där? Så det vi Sverigedemokraterna har sagt återigen, att nyckeln till den personcentrerade vården, det är ju framförallt att se till att stärka upp primärvården. För det är ju de som måste ta helhetsansvaret kring patienten. Det är där man måste kunna vara medbestämmande, och man måste kunna välja sin fasta namngivna läkarkontakt, och man måste också få en namngiven vårdkoordinator som kan hjälpa till när man besöker de olika enheterna i den specialiserade vården. Att på riktigt kunna vara med och bestämma. Tack Gabriel för det. Nu går stafettpinnen till Jonas Lindberg från Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, men till skillnad från SD då, så vill vi göra upp med det här systemet med vårdbolag som väljer och vrakar och patienter som alltid hamnar fel och måste dra sin historia gång på gång. Utan jag tänker att ett personcentrerat vård är ju ett förhållningssätt i patientmötet. Att patienter får tid, har en fast vårdkontakt. Att vårdkontakten i sig inte är stressad av olika ekonomiska pinnar som gör att vårdgivaren snarare behöver patienten för sina intäkter snarare än att vårdgivaren finns till för patienten. Så då måste vi rusta ett system som också främjar personcentrerad vård. Och det vill vi göra genom att bygga tydliga vårdkedjor och fasa ut det här liksom ekonomiska marknadstänket ur vården. Men sen vill jag lyfta ett varningens finger lite grann för all den standardisering och olika vårdförlopp som kommer i sjukvården idag, som på ena sidan är bra på många sätt, men som också riskerar att patienter hamnar i checklistor och i standardiserade förlopp som inte är särskilt personcentrerade och individualiserade. Och det är någonting vi alla behöver liksom vara vaksamma på nu när vi går i en rasande takt i den utvecklingen. Tack! Tack för det Jonas, och sista som tar över stafettpinnen i den här omgången är Kristin Lorne från Centerpartiet. Varsågod.
Men stort tack och vad glad jag blir för frågan om just personcentrerad vård, för att det har ju vuxit fram som en beskrivning av god omvårdnad. Och som sjuksköterska, som jag måste ju tillägga också att Jonas är i ärlighetens namn, så är ju vårt huvudområde just omvårdnad, att sätta patientens bästa i fokus, lyssna, agera utifrån vad patienten vill. Men även ja, om jag nu är sjuksköterska, så ska jag lyfta betydelsen av en fast läkare på vårdcentralen. För det tror vi är den lägst hängande frukten för att snabbt få till en förändring här. Vi i Centerpartiet vill ju stärka primärvården rejält. Inte justera några små decimaler, utan göra en omställning av vården där vi ökar sjukvårdsbudgeten, eller där vi tar från dagens 17% av sjukvårdsbudgeten ökar upp till 25% som går till primärvården och vårdcentralen, så att alla får en fast läkare och de får förutsättningar att göra sitt jobb. För har man en fast läkare, då blir patienterna betydligt mer delaktiga. Man behöver inte läggas in på sjukhus i samma utsträckning. Man, ja, till och med risken att dö minskar. Så att fast läkare till alla med fungerande vårdcentraler. Tack för det, Kristin. Och nu lämnar jag bollen över till Annika som ska ha lite snabba frågor till er. Ja, nu kommer det snabba frågor och de är ni inte förberedda på. Ska vi säga till de som lyssnar. Utan det är frågor som är det är ett försök att sammanställa vad man ifrån våra föreningar önskar att vi ska ta upp med er. Och bakgrunden till, till den här seminarieserien, det är ju att vi vill bidra till att öka förståelsen hos våra medlemmar också för att det är viktigt att man särskiljer på nationella val, riksdagsval, val till regionen och val till kommunen. Så att vi vill betona att då, ni politiker som är här är ju politiker som arbetar inom regionen, så att man har större möjlighet att besluta sig för vad man vill rösta på till hösten. Det var ett litet inlägg för att tydliggöra bakgrunden för de som tidigare inte har varit med på våra seminarier. De snabba frågorna, där gör vi så att ni som tycker ja, ni räcker upp händerna. Och de som, som är emot och tycker nej, håller händerna kvar i knät. Och sen så kommer jag att muntligen kommentera hur det ser ut. Och den första frågan är, den gäller det som kallas för samordnad medicinskt omhändertagande. Ni har ju varit lite grann inne på det, några stycken här. Det är alltså så att regionen har ett projekt som heter SMO-projektet, samordnat medicinskt omhändertagande. Och det skulle ha startat 2020 men kommer nu att starta så vitt jag förstår till hösten. Och då är vår fråga till er. Tycker ni att det här ska vara, är det den riktningen vi vill ta? Vill ni således i framtiden, ser ni att ni i framtiden vill permanenta SMO, alltså särskilt medicinskt omhändertagande där man har särskild kompetens på vissa vårdcentraler. Det här handlar ju om primärvården. Och då ställer jag frågan nu, ska det bli permanent? Ja, upp med händerna. Nej, håll händerna kvar i knät. Och då kan jag sammanfatta att det finns en stor enighet kring denna fråga. Och jag kan också se att flera av er har inte bara hållit upp händerna utan även tryckt på handuppräckningsknappen i datorn. Så tack för det. Då kommer nästa fråga och vi har berört den lite grann. Vi har varit i utkanten av den frågan. Den handlar om cancerscreening, bröstcancerscreening, således mammografi. Och det här är något som jag själv inte hörde talas om förrän vi fick den här frågan. Nämligen det är förslag på att man ska ha en så kallad screeningbåt som ska betjäna med alla som bor i hela skärgårdsområdet. Ni vet att regionen har ju ett motto att hela regionen ska leva, även hela skärgården ska leva. Det finns ju ett särskilt, jag tror att det är Gustav Hemming som är skärgårdsregionråd, som har det som en hjärtefråga. Och nu kommer min fråga. Anser ditt parti att det ska finnas en särskild
skärgårdsbåt för screening av bröstcancer? Ja eller nej? Och då ser jag att ni alla vinkar lite halv sådär. Vi får se, vi får avgöra. Jag tolkar det som att man får väl göra en bedömning. Det är ju så här att jag är själv deltidsboende i skärgården och kan konstatera att det blir mer och mer vanligt faktiskt att personer med funktionsnedsättning flyttar ut i skärgården. Och varför gör de det? Jo, därför att nu är det utbyggt fibernät i skärgården. Så man kan alltså sitta och jobba vid datorn, man kan delta i teamsmöten och liknande. Och i den bästa av världen hade jag nu suttit ute i skärgården och varit på det här mötet. Men eftersom jag leder det måste jag vara fysiskt på plats. Så att det är spännande. Men jag tolkar det som att det är under progressfrågan. Så vi får återkomma efter valet. Får jag tillägga en sakupplysning gällande den väldigt kort? Ja. Ja, jag kan bara för allmänheten som lyssnar så är det ju alltså inget parti som har föreslagit det här tidigare i sin budget. Utan de som viftar nu har ju viftar nu efter att man har hört det här förslaget. Det kan vara värt att veta. Exakt. Och det var ju ingen som kristallklart räckte upp båda händerna som svar på det. Utan det är väl också så att både när det gäller den här båten för bröstcancerscreening och även ska vi vara klara över att det här SMO-projektet är ju rimligt att ni som politiker också får ta del av hur har det fungerat. Därför att i hand med SMO-projektet så har vi ju den stora rekryteringsproblematiken kring det måste finnas distriktssköterskor, det måste finnas distriktsläkare, det måste finnas kuratorer och motsvarande. Så, och sen är det så att skärgårdsverksamheten i Stockholmsregionen är ganska, har mycket tät kontakt med västkust, motsvarigheten på västkusten. Och där finns det en sån här båt som går mellan öarna. Så att det är liksom idén bakom det hela. Så, bra. Jag tänker att jag ändå vill lägga till någonting till era utmärkta svar på våra tidigare frågor. Och ni har delvis berört det, några av er. Nämligen betydelsen av att se helheten. Men också betydelsen av social kontakt med andra. Alltså betydelsen av att inte vara exkluderad. Att inte ha en ensamhetsproblematik. Och där är det ju så att våra föreningar är ju goda garanter för att man faktiskt får ett socialt sammanhang. Och det har en ganska stor betydelse att man tillhör en förening. Man, både vad det gäller fysisk aktivitet, vi kan tänka oss rörelse. Man har ett gäng som går ut och gör stavgång eller motsvarande. Det kan vara körsång eller det kan vara samtalsgrupper eller motsvarande. Så att det vi vet, vi har ju en tradition i Sverige som är mycket god. Vad gäller föreningsverksamhet där det utgör en, har en stor betydelse för den enskilda individen. Sen är det ju också så att våra föreningar i hög grad vill och kan bidra till utveckling inom sjukvården. Och det är inte bara så som forskningspatienter utan även i andra sammanhang så har vi ju framgångsrikt faktiskt bidragit till utveckling. Ett exempel är Akademiskt specialistcentrum där vi från början var med. Det finns flera andra exempel också. Där det faktiskt har betydelse att man inte bara slumpmässigt väljer en så kallad patientrepresentant. Utan att man vänder sig till en organisation där det finns en demokratisk representativitet till de här olika verksamheterna. Och det ska man heller inte underskatta. För det är klart att vi känner väl alla någon som har diabetes eller haft en stroke. Men det är ju inte säkert att den personen kan representera andra. Och det är det som vi vill betona. Att det har ganska stor betydelse för vi har ju en demokratisk process när vi väljer representanter till de här olika grupperna. Och vi förvissar oss också om att man inte bara representerar sig själv och sina egna problem, utan att man är en representant för den grupp man är tillsatt att representera. Och det vet ni ju som är
politiker att det är ju jätteviktigt. Även om jag tycker en sak, om mitt parti har en annan uppfattning, så är jag ju skyldig särskilt inför valet att driva partiets frågor. På samma sätt gäller för oss när vi representerar, att jag kan ju personligen tycka någonting väldigt starkt, men våra organisationer har gett mig i uppdrag att driva en fråga eller att tycka på ett visst sätt. Så att det här är väldigt viktigt, och jag upplever ju verkligen, eller vi upplever ju verkligen, att vi har ett mycket gott samarbete med er politiker, och vi ser verkligen fram emot att träffa er på olika sätt. Vi ser också fram emot att till hösten ha fysiskt möte med er, så vi kommer att återkomma till er då. Nu har vi några flera snabbfrågor här. Ska det finnas fler privata vårdgivare? Ska ni svara ja eller nej? Då kan vi begränsa frågan och säga, ska det finnas fler privata vårdgivare inom primärvården? Så kan vi säga. Och då är det Sverigedemokraterna och Lars Rodén, Moderaterna, som räcker upp handen. Och då kan vi ställa följdfrågan, ska det finnas fler privata vårdgivare inom den slutna vården? Alltså sjukhusvården, kan vi säga lite enkelt. Och Moderater och Sverigedemokrater räcker upp handen. Och Liberalerna är lite för och lite emot. Det finns för- och nackdelar. Tack. Då har vi en fråga som ni delvis har svarat på, några av er. Och det är den sista snabbfrågan. Primärvården får ju nu ett utökat ansvar enligt den nya lagstiftningen också om god och nära vård. Och då är frågan till er. Hur ska det här ske när regionens vårdcentraler i regionens egna vårdcentraler är färre än det privatdrivna? Frågan till er är, ska primärvården få mer resurser? Ja, och då konstaterar jag att det är en total politisk enighet. Det vill säga att samtliga partier i Stockholmsregionen har förstått att det nu sker en omläggning i riktning mot primärvård som första vårdkontakt. Jag har också förstått av er allesammans att alla har förstått att det är viktigt att man har en namngiven kontakt, och det kan vara antingen en läkare eller en annan vårdgivare, så att det blir en sammanhållen kontakt. Så då tackar jag för de svaren och lämnar därmed över till Lennart igen. Då börjar vi närma oss slutet på den här utfrågningen. Vi har en fråga kvar här, och den rör våra tänder. Vi har ju pratat om helhetssyn och personcentrerad vård, att se hela människan, det vill säga. Vi vet idag också att många infektioner i munhålan påverkar inte bara munnen utan hela kroppen. Och det är ju ett ökat problem bland många utav de våra i våra grupper. Och då har vi fått en fråga ifrån en av våra medlemsföreningar, nämligen Epilepsiföreningen i Stockholms län. Som säger följande, att en person har fått dra ut 2 stycken tänder och får en kostnad på ungefär 3000 kronor efter rabatten genom tandvårdsbidraget. Regionen har ju ett delvis ansvar för tandvården. Och det är uppenbart att besparingar på tänderna, det ger ökade kostnader genom andra områden för vården. Det här är ju en viktig fråga när det gäller den jämlika hälsan. Och därför så ställer vi en fråga här, eller rättare sagt Epilepsiföreningen ställer en fråga här, nämligen, anser ni att tandvården ska inkluderas i övriga hälso- och sjukvården och ska omfattas av högkostnadsskyddet? Ni får 30 sekunder på er att svara. Och vi börjar med Vänsterpartiet. Jonas Lindberg, varsågod. Absolut. Tandvård ska ingå i sjukvården. Och ett första steg som vi har lagt nationellt är att man ska ha ett tak på 2000 kronor per år. Allt annat ska subventioneras av staten. Så att alla politiska förslag vi lägger handlar om att göra tandvården inkluderad i den övriga sjukvården. Då får vi en jämlik hälsa på riktigt. Tack Jonas. Då lämnar vi ordet till Ulla Wihlman, Miljöpartiet. Ja, Miljöpartiet har också tagit ett nationellt beslut på att tandvården ska ingå i högkostnadsskyddet. Det är
fråga om jämlikhet och ja, helhetssynen på människan. Tack för det. Per Hommenberg från Liberalerna, vad säger ni? Så, jo, vi vill att tandvården på sikt ska subventioneras helt. Och det är det här med helhetssynen som ni var inne på. Att en dålig tandhälsa kan faktiskt leda till hjärtinfarkt. Så illa är det faktiskt. Tack så mycket. Kristin Lohne från Centerpartiet, vad är er syn? Ja, men här tycker vi faktiskt olika. Centerpartiet i Stockholms län som jag representerar eller kommer ifrån, så vi tycker att tandvården ska in under den allmänna hälso- och sjukvården. Centerpartiet nationellt tycker inte det än. Sen är det ju lurigt det här med tandvården själv vill ju inte det här, för man vill ha kvar det förebyggande, men jag vill göra det förebyggande att vi ska ha det i vården också istället. Tack för det. Gabriel Kron, vad säger Sverigedemokraterna? Ja, Sverigedemokraterna tycker att det ska vara en del av den ordinarie hälso- och sjukvården. Alltså att man ska kunna få tandvård kostnadsfritt och som täcks av högkostnadsskyddet. Och det är ju också en nationell fråga framförallt som då riksdagen måste bestämma om. Så det är inte främst regionen som kan ta det här beslutet. Men vi instämmer och vi driver på för detta i riksdagen. Tack Gabriel. Maria Fält, vad säger Kristdemokraterna? Ja, Gabriel var inne på det. Det här är ju en nationell fråga och jag måste faktiskt bli svaret skyldigt hur Kristdemokraterna på nationell nivå driver detta. Jag vet att när Göran Hägglund var socialminister så var han väldigt för att jobba för detta. Men vad landet ligger just nu vågar inte jag svara på. Men naturligtvis så tycker jag det personligen att det ska ingå som en i den normala hälso- och sjukvården. Tack för det. Talla Al-Kurdi, vad säger Socialdemokraterna? Ja, men jajamän, säger jag. Det menar jag att det ska ingå. Jag är också glad. Jag, inom mitt partidistrikt har ju drivit på er på partikongressen och fått igenom att man ska ta ytterligare steg för att, i närmaste tiden för att komma dit. Tack. Avslutningsvis, Lars Rodén från Moderaterna. Vad är er syn på frågan? Jag är inte helt säker på hur programmet ser ut nationellt, men nej, det är ingenting som vi moderater kan lova. Vårdens resurser är ändliga och det är tuffa prioriteringar som måste göras ständigt. Så nej, det är ingenting jag kan lova, men jag är inte helt säker på hur exakt vi driver frågan i riksdagssammanhanget. Tack för de svaren. Ja, det här var den sista delen i vår serie med politikerutfrågning från våra föreningar. Men det innebär naturligtvis inte att det är slutet på förberedelsen inför regionvalet som sker i höst. Vi är ju då Funktionsrätt Stockholms län. Vi är då en samarbetsorganisation med 44 medlemsföreningar. Och vi har, som Annika sa tidigare, 70 000 medlemmar ungefär. Och vi fyller förhoppningsvis en viktig funktion som en informationskälla. Som skapande av en gemensam verksamhet som förmodligen är återhämtande. Men framförallt så vill vi vara en viktig aktör för att vara med och påverka hälso- och sjukvården inom regionen. Ja, inför valet så kommer vi att fortsätta att belysa de här frågorna på lite olika sätt. Våra föreningar kommer att ta kontakt med er i specifika frågor och vi kommer att samordna fortsättningsvis också för föreningarna det som är viktigt. Vi jobbar tätt tillsammans med er som bekant och vi fortsätter arbetet i samverkansråden. Vi tror ju att den här formen av, visserligen blir det korta svar, men det är också begripligt. Vi kommer att ha den här utfrågningen, det här seminariet, precis som tidigare seminarier i textad form. Man kan också följa vårt övriga arbete inför regionvalet via vår hemsida. Vi har en podd, vi har en Facebook-sida och Instagram. Ni vet allt det där som goda föreningar bör ha i dessa dagar, även om det är ganska mycket, så vill vi gärna fortsätta samarbetet med er och vi hoppas kunna återkomma förstås, kanske någon gång i slutet av augusti. Och då får vi se om ni och vi kan och får och har lust, så kan det kanske bli ett fysiskt möte då. Vi är jätteglada och tycker att det är inspirerande att alla de här seminarierna har haft representanter från alla partier. Som ni förstår så är ju vårt uppdrag också
av undervisande pedagogisk karaktär så att man har möjlighet att särskilja vad som är regionens uppdrag, vad som är nationella frågor och vad som är kommunala frågor. Så det har ju varit ingångsporten för oss i allt det här. Och med det vill jag tacka er så väldigt mycket. Och nästa gång kanske vi till och med kan bjuda på lite kaffe. Tack för idag. Tack så mycket. Tack. Hej. Missa inte regionval 2022, kollektivtrafik och färdtjänst och rehabilitering och hjälpmedel.